Och frukten lär vara väldigt nyttig. Även om det är då vid vårdagjämningen vid 20 mars så är det mycket blommor som har slagit ut. Ja, lite medhavd fika på våran 3,5 mil långa cykeltur idag. Lunch skulle jag vilja säga. Ja, lunch är det till och med. Ja, utsikten är det ju liksom inget fel. Detta är vårat lilla nöje idag. Ett hus som ligger väldigt vackert. Jag vet inte vad de här blommorna heter och jag kan inte säga heller vad, hur de liknar. Men det är vackert i alla fall. Lite kaktusar. Men inte det egentligen jag ville visa utan det är de här pelargonerna som håller på att slå ut. Man ser även gamla blad också eller blommor. Trevligt.